Kroksgård. Ja, det är ju ett läge. James Keane till Rojas! Antonio Rojas kvitterar! Ja, rena målexplosionen här. Bara två minuter efter det att Per Eriksson gav Örebro ledningen så kvitterar Antonio Rojas för HBK. Bra förarbete av James Keane som håller undan. Han är stark där som bollmottagare. Passningen från Kroksgård. Och så skarven från James Keane. Perfekt för Antonio Rojas. Ja, ett välvalt tillfälle för Rojas att göra sitt första allsvenska mål för säsongen.